De mest utsökta musikstycken har skrivits till hennes ära. Våra allra mest kända konstnärer har målat hennes porträtt. Kyrkor, katedraler och blommor bär hennes namn. Och varje år så vallfärdar miljontals människor till platser där det sägs att hon har uppenbarat sig. Tidskriften National Geographic utnämnde nyss Jungfru Maria till världens mest kända och älskade kvinna. Hon är det eftersom hon sa ja till att bli Herrens tjänarinna på ett alldeles särskilt sätt. Och det fick vi lyssna till hur det gick till i evangelietexten för Marie bebådelsedag. Maria, hon födde Jesus rent konkret in i historien här på jorden, precis som våra mammor en gång födde oss. Det ger henne en unik plats. Ingen har åtagit sig precis det uppdrag som hon har fått. Ibland så placerar vi därför Maria på en så hög pedestal att hon inte riktigt får chansen att tala till oss. Hon blir ett ideal som vi visserligen kan beundra och sjunga vackert om, men knappast en människa som vi kan efterlikna. Och när vi inte längre kan känna igen henne som en av oss, då är det lätt hänt att vi glömmer bort att det är just i hennes mänskliga kroppslighet som hennes storhet finns. Vi kanske föreställer oss att upphöjelsen är till för Marias skull, för att hon ska bli mer ärad. Det är den inte alltid. Ibland så är den till för vår skull. Vi vill inte att Maria ska komma oss för nära, för då kan det bränna till. Den utmanande sanningen är nämligen att hon inte bara fick ett speciellt personligt uppdrag. Hon personifierar dessutom ett livsprogram, en livsuppgift som också är vår. Ibland så kan den insikten väcka en sprudlande glädje i oss. Vi brister ut i lovsång precis som Maria. Och vi fascineras över att vi är indragna i Guds mäktiga verk. Men ibland så kan tanken att Gud har planer även för oss och våra liv oroa oss så mycket att vi gör vad vi kan för att bli av med den. Det är därför som ängeln som kom till Maria använder orden "var inte rädd" som en hälsningsfras. Gud hälsar också oss med de orden. Det är det som gör att vi vågar bekanta oss lite närmare med det livsprogram som Maria personifierar. Allt börjar med ett tomrum. Det finns en inre rymd inom varje människa. En hemlig kammare som ropar efter någonting mer än det vi själva kan skaffa oss. Ibland så beskrivs det här tomrummet som ett sår som ingen läkarvetenskap i hela världen kan hela. Blodet som strömmar fram är alla livsfrågor som vi bär på. De där frågorna om mål och mening som vi inte helt kan undgå att ställa eftersom vi är människor. Och vi vet att vi en gång ska dö. Ibland beskrivs vårt inre tomrum eller inre rum som vårt hjärta. Det pulserande centralorganet i vår kropp som håller liv i oss. Hjärtat står för vår hudlösa längtan efter en relation. Efter ett du som tillsammans med vårt jag kan bli ett livgivande och nyskapande vi. En hemlighet som Maria bär på och som hon vill dela med oss, det är att Gud kan förvandla vårt tomrum till ett livsrum.
En växtplats för det som är större än oss själva. Också vi får, precis som Maria, låta Jesus ta kroppslig gestalt här i världen. Genom oss och våra liv. Tanken att vi är indragna i ett så stort skeende, det väcker lätt en viss skepsis i oss. Marias fråga blir också vår fråga. Hur ska detta ske? Hur kan våra mänskliga tomrum bli livsrum för Gud? Och vågar vi låta det ske? Vare sig vi har fött barn eller inte så vet vi tillräckligt mycket om födslovåndor och förlossningsarbete för att förstå att det livsprogram som Maria personifierar ibland är mycket smärtsamt. Maria själv, hon fick redan i Betlehem anledning att oroa sig för Jesus. Hon fick fly till Egypten för att inte riskera att han skulle dödas redan som spädbarn. Och när han väl dog, när han väl avrättades, då stod Maria under korset och såg det hända. Passionstiden som vi just nu lever i, den innebär att vi lever extra intensivt med berättelserna om Jesu lidande och död. För Maria så varade inte passionstiden bara några dagar. Oron för hur det skulle gå för Jesus levde hon med betydligt längre än så. Maria vet, precis som vi, att det är ett stort ansvar att få barn. Och vi anar i vår tur att det kan vara extra komplicerat att få Jesus barn. En komplexitet som berör oss är att Jesus identifierar sig med varje utsatt människa. Han säger att han är den människan. Och därför får vi enkelt uttryckt väldigt många barn att ta hand om när Jesus föds i våra liv. När Gud förvandlar våra tomrum till livsrum så sätts vi samtidigt in i ett gigantiskt arbetsrum som omfattar hela världen. Tjänsterna eller uppgifterna i det här arbetsrummet är omfattande och inte alltid så extraordinära som det änglabesök som Maria fick vara med om. Hur ska vi våga? Eller kanske snarare, hur ska vi vilja och hur ska vi orka säga ett passionerat ja, precis som Maria, till uppgiften att ge Jesus kroppslig gestalt här i världen? Det befriande svaret på den frågan finns i ängelns ord till Maria. Herren är med dig, säger Gabriel. Du har funnit nåd hos Gud. De orden kommer först, innan Marias världsberömda ja. Gud finns där först. Gud väcker också vår tillit till Guds närvaro, precis som Gud formade Marias förtroende. Gud ger också oss modet att öppna våra tomrum för Guds häpnadsväckande handlande. Och Gud ger oss konkreta Jesusbarn att ta hand om i form av konkreta medmänniskor. Det oöverskådliga blir överskådligt när det får ett ansikte. Ansiktet bakom alla ansikten är Kristi ansikte. Han som föddes in i historien av jungfru Maria, precis som vi en gång föddes av våra mammor. Han föddes före oss och han föds också i oss. I vår tillitsfulla relation till honom och ikväll i nattvarden. Det är han som gör att vi vågar säga ja. Att vi törs ställa våra tomrum till Guds förfogande så att Gud kan förvandla dem till livsrum och arbetsrum. Jesus som vi får bära till världen bär också oss. När helig ande kommer över oss så hör vi honom säga samma sak som ängeln Gabriel en gång sa till Maria. Var inte rädd. Herren är med dig.
den högstes kraft ska vila över dig. Då får också vi säga ja och amen.